har ju varit en stor väntan på den här dagen. Den här dagen kan ju ändra resten av livet. Det kan ju bli något helt, ett helt nytt liv. Det är ju drömmen. Det känns ju jättebra om jag skulle hitta han jag vill leva med. Om mitt livs kärlek skulle finnas där. Det vore ju, alltså, det vore ju fantastiskt om det är så. Då har jag min familj inom några år kanske. När den träffar sig inne så kommer jag nog ha varit lite törr i munnen och lite svett. Den har ju gått igenom breven, nästan läst dem varenda kväll ett tag. Där. De är ju väldigt fina alldeles, så det blir nog spänt. När jag lämnade gården idag så var det ju med förväntan och lite pir i magen för att träffa alla de här 10 stycken. Då, så att, givetvis lite nervöst. Hallå! Hej, hej! Hej, hur är det? Jo, det är bra. Klart man kan träffa sin livskärlek så här. Det hoppas jag verkligen. Men jag har ju 10 underbara brudar som bara står och väntar. Det kommer ju inte vara lätt att hitta någon. Men ja, jag tror att det finns någon bland de där 10 som jag fastnar för. Jag vill bli kär för att ett liv för mig utan kärlek och allt vad det innebär med familjer och sånt där, det är inget liv för mig, utan att jag vill ha en partner i mitt liv. Det är självklart för mig. Hallå! Hur är läget? Det är bra. Vad är det då? Kul. Kanon. Komma hit. Brevhögen är med. Brevet är brev. Och jag hamnar här nu.